Just nu så har vi en hög andel covidpatienter, både på AVA och IMA, vår akutvårdsavdelning och intermediärvårdsavdelning. Vi har 15 AVA-platser vikta för enbart covid och 10 IMA just nu. Vi har ökat upp från 6 IMA-platser till 10 de senaste 2 veckorna. De är det ett högt tryck på. De vårdas här med mycket andningsstöd, en högre vårdnivå än vanlig vårdavdelning men lägre än intensivvård. Mm. Vi har en tät bemanning och jobbat väldigt nära patienten. Mm. Vad är det man gör konkret? Du säger andningsstöd och jobbar nära patienten. Vad är det ni gör helt konkret? Patienterna får väldigt mycket syrgas och kan få också hjälp av en andningsmask som trycker in luft in till patientens lungor och hjälper dem att syresätta sig. Och för det så krävs det ibland lite lugnande läkemedel och då kan man också få lite lägre blodtryck och då behöver vi korrigera det. Och patienterna som har så svårt att ventilera sig eller svårt att andas kan också bli oroliga och då behöver vi se till att vi har koll på patienten. Mm. Hur går det för patienterna som har varit hos er? Just nu så går det bra. Vi har lärt oss väldigt mycket sedan i våras. Så det tar längre tid innan de kommer till intensivvården. Och ibland så klarar vi också att hålla dem från intensivvården.